ska vi åka ut på äventyr och hitta en skatt. Ja, yeah. Ja, yeah, vi åker. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go ner på stan. För att bemästra högskoleprovet. Det är en pil i Google Maps här. Ibland så visar den att man ska gå inte mot den pilen här, utan det där strecket emellan. Så att då går jag baklänges. För ibland undrar jag liksom så här, är det jag som har fel eller är det resten av världen som har fel när det kommer till kartor? Och jag lutar ibland åt att det är resten av världen som har fel. Eller hur, Kalle? Va? Men nu ska jag vara ödmjuk och tänka att det kanske är jag som har fel. Nej, jag tror det. Ja, eftersom att jag aldrig kommer fram till rätt ställe när jag åker någonstans. De har byggt världen fel alltså. Trycker på ratten på den där bilden. Ruben säger har inte hört sett några skåp från våning 3. Wow, wow. Okej, nu. Fokus. Nu ska jag bara köra rakt fram tills det kommer en sväng och då ska jag stanna. Ja. Mikael. Gjorde du bort dig? Nu kan man inte bekräfta eller förneka det. Vet du skillnaden på förverkar och krystverkar? Ja, krystverkar låter du. Och förverkar låter du. Men gud, vad gör de? Alltså, varför fixar de inte den här stan någon gång? Elvia Jarez Obla. Aj! Que no suele suce. Aj! Titta på kartan. Jag går ut och letar bara efter en sten. Ja, men karta? Ja, men... Det var ju bara ett stenrös. Ja. Barnen har gjort fint. Det var fint. Kan man återskapa det här kanske sen? Den här gömman är till för att lära Tina kartor. Så typ, en sten missade jag. Men i alla fall, de här marabou-chokladkakorna är mer att vi ska ha när vi åker till Kläppen. Att vi ska ha dem som nödproviant. Älskar dig, Tina. Tina, du är bra, älskar dig. Jag ska äta choklad. Blev du glad? Mm.